Jag valde att skriva den här boken för jag vill att ni ska ändra uppfattning om religion och tro. Det var nu flera år sedan allting hände. Det är det som kommer att förändra mitt liv för alltid. Och mitt sätt att tänka. Trots att det var så länge sedan så minns jag allting precis som igår. Ja, det var allting för den här gången. Jag hoppas att vi ses nästa söndag. Tack för en bra predikan. Tack ska du ha. Välkommen åter. Tack. Hej. Hej. Jag heter Felicia. Hej Felicia. Skulle jag kunna få fråga dig en sak? Ja, visst får du. Du har en fråga. Ja. Ja. Ska jag... jag var ute och gick med min hund igår. Ja. I skogen. Ja. Och... kanske kommer låta lite konstigt, men... jag kastade pinnar till henne och lekte med henne som man brukar. Och helt plötsligt i alla fall så landade... pinnen en bit bort, så jag gick dit för att hämta den självklart. Men den hade landat precis bredvid ett kors som var nedspikat i marken. När jag var där och tittade upp så såg jag en man. Han satt och mediterade framför ett av de här korsen. Jag blev ju självklart rädd och stack därifrån, men jag blev samtidigt nyfiken. Så jag undrar om du kanske som präst vet vem han kan vara eller... Om han tillhör någon speciell organisation eller någonting, ja. Nej, det har jag aldrig talat om. Var var det någonstans här? Är det långt kvar? Jag tror det ska vara bara... Här är det. Det är ingen idé i alla fall. Vi kommer ändå inte hinna fatta honom nu. Jag har sett honom förut, Felicia. Jag har sett honom förut. Tack. Men okej. Var har du sett honom förut? Det är herrans många år sedan. Men jag kände igen honom genom ärret på halsen. Du kände igen honom genom ärret? Mm. Okej. Okay. Vill du berätta mer om det, eller? Som ni kanske vet så är det mesta av det som beskrivs i Bibeln inte att lita på till 100%. Man måste tolka vad som är meningen med det. Vad menar du med det? Menar du att vi ska tolka Guds ord? Menar du att Gud ljuger för oss? Nej, jag menar inte att Gud ljuger för oss. Jag menar... Nej, men vad menar du då?
att vår herre är lugnare. Nu får du väl ta det lite lugnt i alla fall. Ut ur min kyrka. Om du inte kan bete dig som folk. Nej, men vad tycker du jag skulle gjort? Skulle jag försvarat honom? Nej, men det var så onödigt bland allt folk. Det står inte jag fysiskt. Jag beklagar. Både mor och far avled kort efter att ha inkommit efter olyckan. Nej. Gick inte att rädda dem. Nej. Men pojken lever. Vi står dock inför ett stort problem just nu, och det är ju att han akut måste fosterhemsplaceras. Ja, men då skulle han kunna bo hos mig. Jag har bestämt att du kan få bo hos mig ett tag. Den här boken. Har du sett den förut? Den är ofta missförstådd. Din pappa till exempel, han försökte förstå. Efter 3 veckor försvann han. Helt spårlöst. Och du har inte hittat honom på 15 år? Jag har letat. Polisen har också letat. Men till slut gav vi upp. Han var försvunnen. Och förut så såg jag honom. Jag förstår inte hur han kunde gömma sig. Inte jag heller. Jag menar, det var inte direkt svårt att hitta honom, om man säger så. Och det måste ju varit massa folk som sett honom. Tycker du inte vi ska gå dit och försöka prata med honom? Nej, det tycker jag inte. Han är farlig. Och han är våldsam. Du förstår, hans pappa slog honom när han var liten. Det är därför han har det här ärret på halsen. Och det är därför han har ärvt det här våldsamma beteendet från sin far. Och vissa människor föds till att bli onda. Tror du verkligen det, va? Tror inte du man kan bättra sig? Nej. Jag tror att man föds ond. Så förblir man ond. Men nu måste du tyvärr gå, för att jag har en del affärer att uträtta. Och strunta i honom. Jag vill inte att du ska råka ut för någonting. Gumman. Hej. Vill du ha en godisbit? Hej, gumman. Vill du gå ut på en promenad? Ska vi göra det? Och kom då. Kom då, gumman. Kom då. Sluta. Kom nu. Tror jag sluta larva dig nu. Kom. Vad är du på med? Tror jag var... Kom då, tror jag. Vad gör du här? Varför är du med honom? Den där mannen. Det spelar för då.
Litar du på honom? Jag vill bara hjälpa till! Det säger alla. Men jag litar inte på någon längre. Varför inte det för? Jag vill att du lämnar mig i fred nu. Men vad är det som är? Lämna mig i fred, Sara! Men jag kände igen honom genom ärret på halsen. Jag förstår, hans pappa slog honom när han var liten. Varför är du med honom? Den där mannen! Ja, kom in. Hej. Hej. Varför kommer du? Jag stötte på honom igår. Vem då? Han som bor i skogen. Ja, men jag har sagt till dig att du inte ska gå till honom. Varför gick du dit? Nej, alltså du... Jag var ute och gick med min hund. Och plötsligt sprang hon bara iväg. Så jag följde efter henne och självklart hade hon sprungit till jordkällaren. Och när jag gick dit för att hämta henne så slängde han sig ut och höll fast mig. Ja, du har verkligen tur. Undrar vad han kunde ha gjort. Ja, fast han verkar inte farlig. Verkligen inte. Han verkar snarare rädd. Och på något sätt så verkar han verkligen hata dig. Och vet du, jag tror jag vet varför. Jag menar, tänk lite. Hans pappa hade misshandlat honom, eller hur? Ja, det är sant. Ja, och du blev som en andra far till honom. Visst? Ja. Han var antagligen bara rädd. Ja, rädd för att du skulle göra samma hemska saker som hans pappa gjorde. Och så la han skulden på dig istället. Jag vet inte riktigt om det är så. Pojken är ett problembarn, Felicia. Han har psykiska svårigheter. Kan vi inte åtminstone försöka hjälpa honom? Va? Vi kan gå dit. Försöka prata med honom. Försöka få honom att berätta vad som faktiskt hände när han var barn. Ja, vad hans pappa gjorde. Och också försöka få honom att förstå att du faktiskt inte är som hans far var. Ja, men han är ju sjuk. Förstår du inte det? Varför envisas med att hjälpa honom? Men hans fars tro var helt sinnessjuk. Och att hjälpa honom, det är för mig som att stödja hans fars ideologier. Och jag vägrar. Jag vill inte att du gör det heller. Men det är inte ens säkert att han...
är som sin, som hans far var. Det är inte säkert att han tror samma saker som hans far trodde. Jag förstår mig inte på dig. Du är en gudsman, du ska väl hjälpa människor som har det svårt. Men Gud ser ner på honom, Felicia. Behöver väl inte bli arg? Strunta i honom. Lova mig det. Jag gör som jag vill. Okej? Okay? Och till skillnad från dig så vill jag hjälpa människor som har det svårt. Du går inte till honom, Felicia. Lova mig det. Du här? Jag är här för att jag inte förstår. Varför bor du i skogen egentligen? Och varför hatar du prästen? Jag bor här för att jag har ingen annanstans att ta vägen. Jag hatar verkligen den mannen. Han är inget annat än en syndare. Är det din pappa som har sagt det till dig? Hur fick du det där? Är det din pappa som har gjort det mot dig? Va? Min pappa skulle aldrig göra mig illa. Aldrig någonsin. Har du trott det hela tiden? Eller? Aldrig. Men, förstår du inte? Nej. Om inte din pappa gjorde det, vem skulle det vara då? Vissa människor föds till att bli onda. Men Gud ser ner på honom, Felicia. Var det... Men han är ju sjuk. Förstår du inte det? Varför envisas med att hjälpa honom? Felicia, vad gör du här? Jag sa till att du inte går till honom. Nej, jag försöker bara hjälpa till. Jag tror han kan bättra sig. Men han är ju sjuk. Du förstörde mitt liv. Titta bara vad du gjorde på mig. Du har dödat min familj. Din familj var ett avskum. Din far var precis som du. Du är inget annat än Satans sändebud, det var du! Vad håller du på med? Varför har du en pistol med dig? Tar du hela tiden? Det var du hela tiden! Ja, det var jag. Men jag ångrar inte för ett ögonblick. Alla som trotsar Guds vilja förtjänar inte att leva. När din far sa det där till mig under min predikan hånades jag inför massor med människor. Min tro blev hånad. Guds vilja blev hånad. Din far förtjänade att dö. Och hans avkommor kommer dela hans öde. Men du, jag försökte att skona dig. Jag försökte vara snäll mot dig och lära dig min tro. Men du vägrade att lyssna. Och därför tvingades att tvinga dig att tro som jag. Thank you.
Jag gör allt för att Gud ska få sin vilja igenom. Allt. Tror du hela tiden? Pappan gjorde ingenting mot honom med det. Vi har gjort det, jag har gjort det i Guds närvaro. Vad snackar du om, ditt sjuka äckel? Ska du skjuta mig? Va? Är det Guds vilja kanske? Men skjut mig då, får vi se om din jävla Gud förlåter dig sen. Det finns ingen plats för min tro längre. Gud kommer att förlåta mig. De här händelserna förstod jag. Vem vet om det finns en gud? Och vem vet i sådana fall vad Guds vilja är? Varför ska man bry sig om vad andra människor tycker och tänker? Varför ska man kämpa för sin tro? De som kämpar för att alla ska tro som de vill. Det är de som tappar förståndet. Och även de som kommer att förstöra sina liv. Tro något vi alla har inombords och något som vi ska hålla för oss själva.